Välkomna till den gröna liberala tankesmedjan Fores. Är det någon här som är här för första gången? Nej, det var några stycken. Då är ni i samma läge som jag ungefär, för att jag är här för första gången i den här rollen i alla fall. Tillträdde som vd för Fores förra måndagen och är oerhört glad att kunna börja den här arbetsveckan med ett seminarium med ett så viktigt tema, så viktiga spännande gäster. Vi fortsätter imorgon med att ha miljöministern på plats. Fortsätter på torsdag med ett stort ekonomiskt seminarium om euron. En späckad vecka. Och dagens tema ligger extra varmt om hjärtat för mig, för att jag invandrade till Sverige som liten. Då började vi med att bo i Arlöv, som på många sätt då påminde om den diskussion som sen har varit om Rosengård i Malmö och Husby i Stockholm och nu Biskopsgården i Göteborg. Jag missade med några månaders marginal att få vara kollega med Tove som jobbade som senior fellow här på Fores under året och då tog fram den här boken I rörelse, möten i Rosengård 10 år senare. Hur många har hunnit läsa den än? Härligt, de flesta, och de som inte har hunnit än, Tove, de flesta har precis köpt den, så du kommer att signera böcker innan dagen är slut. Jag började med att vika hundöron när jag tyckte det var intressant, och det blev hundöron på nästan varje sida. Så till slut fick jag skärpa mig och inte vika så mycket hundöron, boken blev förstörd helt enkelt. Men det är en väldigt intressant betraktelse av hur det har gått 10 år senare jämfört med den här första boken 2003, när det kastade sten och brann som värst i Rosengård, eller framförallt Herrgården egentligen. Och 10 år senare, läget mycket, mycket mer som man omedelbart tänker när man hör detta vackra namn, Rosengård. Vad är det som har hänt? Vilka slutsatser kan vi dra av detta? Vi börjar dagen med att Tove berättar sina redogörelser. Sen så kommer Anna Heide från Malmö kommunala bostäder, CSR-chef där, Sveriges första CSR-chef på ett bostadsbolag, så vitt jag har kunnat googla. Kommer att berätta om sina många år på plats, vad som har bidragit till den här förändringen. Och Adam Dingisian, som är bovärd för Victoria, en av de största fastighetsägarna där, tar oss ytterligare ett steg närmare det konkreta, vad man verkligen gör på plats dag för dag. Och sen så drar vi de politiska slutsatserna av det med hjälp av integrationsminister Erik Ullenhag, som själv var på plats när boken lanserades första gången, på plats i Rosengård, där Erik också hade sitt kontor och sin administration under en vecka. Och sen till slut så släpper vi in oss alla, därför att när jag tittade på deltagarförteckningen så är det ju ett otroligt spännande gäng som vi har här. Allt ifrån de relevanta myndigheterna, de mest berörda kommunerna, flera företag som direkt och dagligen berörs av den här frågan, och det gör att vi tillsammans tror jag kan ha en väldigt spännande diskussion som vi slutar om en knapp timme. Och för de som tänker att det här vore relevant för mina kollegor att se också, eller för andra, så lägger vi ut det här på nätet nästan omedelbart efter att vi avslutar här, och det är också därför jag står med mikrofon fast ni alla hör mig utan mikrofon. Men först och främst, Tove, välkommen upp och berätta om dina erfarenheter 2003 och 2013. Tack. God morgon. Jag ska börja med att säga att både för 10 år sedan och den här gången också så hade jag rätt mycket funderingar på metaplanet. Vad man själv bidrar med om man lyfter fram ett fenomen som Rosengård, som ju redan är ett etablerat begrepp och som var det redan långt före 2003. Jag får ju då och då folk som hör av sig och säger att ja, men på 60-70-talet så var det redan då betraktat som ett problemområde. Och därför så, och i synnerhet om man dessutom är uppvuxen i Norrland och bor i Uppsala långt ifrån Malmö, så är det ju risk för att man bara förstärker, tänker jag. Man kommer in i ett område och säger att nu ska jag titta på er och så ska jag dra lärdomar av det, sen ska jag åka hem och berätta vad jag har sett. Och det är ju en sån där fundering som man inte kommer ifrån. Jag har efter att tänkt på det ganska mycket och då hört Rosengård refereras till, så är det ju så att säga redan en väldigt stark symbol. Det är ett område som har blivit stigmatiserat. Och därför så tycker jag att det finns en poäng i att verkligen försöka beskriva i vad är det som händer i ett sånt område. Eftersom det då och då refereras till lite slarvigt om man säger ja, ni vet områden som typ Rosengård. Och då förväntas alla veta vad det är. Och det är inte ett geografiskt område man refererar till, utan någonting som blir synonymt med hög invandring, hög arbetslöshet, hög kriminalitet, dåliga skolresultat och så vidare. Just därför att bilden är så stark och därför att alla kan använda ett begrepp som Rosengård slarvigt,
så tycker jag att då är det motiverat att verkligen försöka bena i vad det är för någonting. Timbro, som ju gav ut den första boken 2003, Vem kastar första stenen, gjorde ett nytryck nu som finns där hos Mattias. Det är försatt också med ett nytt efterord. När jag gick igenom den så blir ju naturligtvis det med ögonen, vad är det som har hänt? Finns det någonting här som verkligen grundläggande har förändrats? Så finns det någonting i mina egna analyser från 10 år sedan som jag skulle skriva annorlunda idag? Jag fick göra avbön på en enda punkt, och det var att för 10 år sedan så tyckte jag att det var en väldigt överdriven diskussion om man skulle väl säga negerboll eller inte. Men efter den diskussionen så har jag själv aldrig använt det ordet. Jag säger chokladboll idag, och det är det som det ska. Men i övrigt, om man tittar på de sakerna som jag lyfter fram som de stora byggstenarna, de stora pusselbitarna för att få integration att fungera, och integration blir naturligtvis frågan, hur definierar vi det då? Men en fungerande samexistens, där människor också känner att de kan komma till sin rätt, och där man ser att oavsett om man har olika ursprung kan man samexistera i en kanske inte konfliktfri, men ändå övervägen harmonisk tillvaro. Då skulle jag säga att jag skulle inte ändra ett enda kommatecken. I de 10 pusselbitar jag lyfte fram i den förra boken så handlar de 4 första lite talande om den resa, den mentala resa som Sverige måste göra, från att på 60-talet ha varit ett av Sveriges mest etniskt homogena länder. Att ha både lite perspektiv på vad det är Sverige har varit med om och var vi är på väg, och kunna öppet ta en diskussion om vad vi vill att Sverige ska kunna vara. Det skulle jag nu 10 år kunna säga, 10 år senare kunna säga att det är fortfarande lika viktigt. Förstå varifrån vi kommer, för att också med axlarna i lite mer lugnt läge kunna diskutera vad vi vill att Sverige ska bli. Men sen de andra 6 bitarna, det är sådana som vi dagligen diskuterar. Det handlar om språkets betydelse, det handlar om skolans betydelse, det handlar om bostadsmiljön, det handlar om arbetsmarknaden, möjligheten att komma in på den. Introduktionen, den första tiden i landet, och vad den signalerar och ger för möjligheter. Alla de här sakerna som vi ständigt diskuterar. Och det finns inte en enda av de pusselbitarna som jag skulle ändra på, utan det är fortfarande, tror jag, grundläggande byggstenar. 10 år senare då, att få göra den här möjligheten att komma tillbaka och utgå egentligen från var jag var för 10 år sedan och se vad har hänt, i synnerhet med de personer som jag träffade då, har varit otroligt spännande. Jag är väldigt glad för att Fores och MKB gav mig den möjligheten. Den stora bilden är ju att på Rosengård, och kanske specifikt också skulle jag säga herrgården, men Rosengård som helhet, så hittar jag mycket mer hopp idag än vad jag gjorde för 10 år sedan. Och jag har ju verkligen också försökt tänka att nu ska jag inte åka dit för att hitta det jag vill hitta, och så välja bort och se det som är jobbigt att se. Jag har försökt träffa den typen av aktörer som jag träffade för 10 år sedan också, som har hand om kanske grundläggande, de här som jag sa, de här grundläggande byggstenarna, som kan också påverka det, som har ett offentligt ansvar för dem. Jag skulle säga att någonting som också blir väldigt tydligt när man pratar, oavsett om det är med representanter då för de som till exempel bedriver den dagliga förvaltningen i bostadsområdet, som finns på skolorna, som finns på fritidsgårdarna, som finns hos polisen, så är det 10 år till av realistiskt baserad kunskap. Jag skulle säga att jag hittar inga människor som går omkring och bär på illusioner, vare sig levande eller brustna, i Rosengård idag. Jag tror att de här 10 åren har gjort sig till för att lite grann skilja agnarna från vetet, om jag får uttrycka mig så. Jag tror att de aktörer som är kvar, och det handlar både om de faktiska aktörerna i form av institutioner, men också enskilda personer som finns inuti organisationerna, det är människor som vet mycket mer vad det är för typ av utmaning som finns i den här typen av områden. Sen har det kommit till människor som har dragits till utmaningen. En av de personer som jag intervjuade på Apelgårdsskolan, som var
skådeplatsen kan man säga för ett ganska stort drama för 10 år sedan när byggjobbare blev misshandlade av några elever. En av dem hade läst i tidningen om det här och tänkt att här finns det jobb att göra, dit vill jag åka. Medan andra skolfolk kanske som hade förväntat sig att det skulle vara mer av ett vanligt läraryrke eller pedagogyrke kanske har lämnat till ett annat område. Så jag tror att det har skett en viss förändring av den sammansättning som det är av människor som vet mer vilken typ av att det är inte som en vanlig bostadsförvaltning i vilket område som helst. Det krävs någonting extra, men det finns också de då som har dragits till det. Också en sån där jättestor skillnad tycker jag när man fysiskt befinner sig på området, går omkring, det är att för 10 år sedan så betraktade vi herrgården, som Mattias nämnde, som ett förlorat område. Det fanns faktiskt ingen då som uttryckte något hopp om det området, och det är också det område där som ger upphov till de flesta rubrikerna som sen tillskrivs Rosengård som stort geografiskt område. Då vet jag Anna som var min värd då. Vi konstaterade bara att där finns ett antal privata ägare som använder detta som väldigt kortsiktigt ägande och bryr sig inte om. Det står och förfaller. Det är också ett område som kräver särskild beredskap från de myndigheter som ska in och kanske kommer från räddningstjänst eller polis. Det var ingen som uttryckte någon idé om att det skulle kunna bli på något annat sätt. Och det är ju helt annorlunda idag. Alltså från det att Malmö stad 2006 gick in och köpte 300 lägenheter och sen tvångsöverförde dem på MKB som tog hand i det. Och sen Victoria Park också gick in och köpte 867 lägenheter. Och jag tror att den tredje parten också som finns där verkar vara en seriös ägare. Så är det ett område under förändring. Och så var det inte för 10 år sedan. Sen är det ju så att det är så att säga vad man hör. Och när man också går och pratar med till exempel fritidsgårdspersonal så uttrycker de idag att det har hänt saker. De har fått till en annan dialog idag med föräldrarna än vad som var möjligt för 10 år sedan. Föräldrarna uttrycker en större medvetenhet om vad vad riskerna finns kring att barnen inte får den vägledning de behöver. Och att det behövs att de har ett ansvar för dialogen med andra vuxna i samhället. Det hör man också ifrån skolorna. Polisen och räddningstjänsten jobbar ju idag på ett annorlunda sätt än vad de gjorde för 10 år sedan. De ägnar mer tid åt dialog. De ägnar mer tid åt samverkan med andra aktörer i området. När man veckovis ses för att diskutera vad som händer, för att hålla ordning på saker och ting. Och det är klart att det kan man ju tycka. Jag vet att en del kan säga att ja, men ska det behövas? Ska man behöva besöka skolorna för att de inte sen ska kasta sten på när man kommer och ska släcka bränder i deras hus? Och det kan man ju så att säga, de där varför-frågorna kan man fastna i hur länge som helst. Men det intressanta tycker jag är att man nu hittar metoder för att få det fungera. Och där man kanske ändå bara accepterar att ja, men en del av personerna kommer ifrån länder där människor som var klädda någon form av uniform var synonym med en förtryckande makt. Och därför så måste vi jobba på ett annat sätt. Och jag tycker att den här kombinationen av förståelse för att som på 60-talet så kan vi inte förutse att alla har levt på samma sätt. Utan idag finns en acceptans för att vi kommer från lite olika håll, vi har olika förutsättningar. Och det intressanta tycker jag är att det finns fler aktörer som nu med väldigt mycket mer kunskap har gått till hur-läget. Ja, men hur gör vi då för att få det att fungera? Och jag har ju lite, inte kaxigt skulle jag säga. Jag har ju sagt att om man vill förstå varför det brinner i Husby så är Rosengård 2003 ett lika bra svar som något annat. Det är samma typ av problematik som kommer igen. Samma utanförskap, samma brist på de här pusselbitarna som jag nämnde inledningsvis. Och så har jag också sagt, men vill man veta om man ska släcka bränder så tror jag att Rosengård 2013 erbjuder väldigt mycket konkret erfarenhetsbaserad kunskap som kommer att vara till nytta för hela Sverige.
Därför att det kommer inte att sluta brinna så här. Det kommer inte att sluta kasta sten så här, utan vi kommer att se en del av den här typen av utmaningar dyka upp på olika håll. Och därför blir det så viktigt att de som nu har skaffat sig mycket erfarenhet kan dela med sig och lyssnas på. En sista del då, som naturligtvis har varit det som kanske har varit mest överväldigande, det är ju att följa de här enskilda individerna. Jag bestämmer för att de ungdomar som jag träffade då, det var jag liksom nyfiken på redan då, därför att när jag talade med dem så uttryckte de så tydligt att de redan i skolålder upplevde ett utanförskap, att de visste mycket med sig. Vi kommer från Rosengård, vi är sedda på ett annorlunda sätt. Tre killar som jag pratade med på en fritidsgård, svenska känner de sig ju inte, och det var mycket funderingar där. Och naturligtvis så blir man ju nyfikna på hur ska det gå för de här barnen. Vilken typ av gemenskap kommer de att känna, eller utanförskap? Och därför så blev det ändå det viktiga, tycker jag, i den här boken, att leta rätt på dem. Därför att de bär ju på en berättelse som inte fångas av de stora statistiska redovisningarna av ett område. Vad händer med individerna? Det är också så att om jag ställer statistiken här 2003, hur många arbetslösa, öppet arbetslösa finns i det här området som vi inte riktigt kan definiera geografiskt som Rosengård? Och hur många finns där 2013? Så det säger ingenting, därför att de 2003 finns inte nödvändigtvis kvar 2013. Så det finns en risk med att man bara tittar på statistiken och låter det definiera området och därmed också de människor som har bott där. Det kan vara så att några av dem finns kvar. Det kan vara så att några av dem har bytt område och finns arbetslösa någon annanstans. Det kan vara så att en del har fått jobb. Det kan också vara så, eftersom Arbetsförmedlingen har lagt ner mycket tid på att försöka få in människor i statistiken, så kanske de som finns här var arbetslösa här redan då, men de syntes inte i statistiken. Och nu så märks det som det kanske är många fler, fast det är samma personer. Så att det finns många sätt att gå vilse om man försöker upprätta sin världsbild, sin verklighetsbild, efter den statistik som finns tillgänglig. De tre personerna jag träffade på fritidsgården, Edis, Alban och Valon, ni får gärna, jag hoppas ni läser om dem i den här boken, därför att det rymmer väldigt mycket av förståelse, både för varför det blir problem, men också vad det är som gör det möjligt att ta sig vidare. De är alla på väg någonstans, och de befinner sig verkligen i rörelse. Edis spelar fotboll i Trelleborg. Jag har lovat att jag ska hålla på Trelleborg. Jag är ingen sportperson, men nu har jag fått ett bra skäl för det. Alman kör taxi, men är på väg någon annanstans också. Han var en sån här riktig stjärna, inte minst när det gällde matematik. Så när han gick på högstadiet så läste han gymnasiematte. När han gick på gymnasiet så läste han universitetsmatte. Och sen så tog hans bror självmord, och det innebar att familjen flyttade utomlands ett halvår, och det ledde till att han fick gå ut med samlat betygsdokument. Men han är på väg tillbaka och vet att han har en hjärna, så han säger att man kan lika gärna använda den. Det kommer han att göra. Vallon har utbildat sig och söker jobb. Han är intresserad av bostadsförvaltning. På Apelgårdsskolan så träffade jag 6 elever som skolan valde ut åt mig. 3 av dem var ändå uttalat ambitiösa tjejer. 3 av dem ansågs vara så problematiska att de fick gå i en separat skolbyggnad, och de var också delaktiga i den här misshandeln och blev dömda för det sen och fick samhällstjänst. En blev LVU-ad. De 6 personerna befinner sig också i rörelse. En av dem bor kvar på Rosengård. Han bor på köpesidan, som det heter, bostadsrättssidan. Men de andra har flyttat. De 3 tjejerna är alltjämt lika ambitiösa. Sevil bor i Norge och jobbar som frisör. Fatima är sjuksköterska och ska vidareutbilda sig till läkare eller barnmorska. Och Mandana gör karriär just nu som platschef på IKEA i Malmö. De här 3 killarna då, ska jag säga att jag hade inte så där jättehöga förväntningar på att kanske träffa på i rörelse. Jag tänkte att jag får kanske göra något besök i fängelset. Det var inte så bra utgångspunkt. Viktor, han har precis
pluggat upp betygen och ska vidare. Tack vare att han såg sin bror gå samma väg som sig själv, kriminalitet och droger. Så fick han så mycket instinkt så att han får sin bror att bryta med det där beteendet och istället utbilda sig till kock. Det är han nu och har fått jobb på en restaurang i Malmö. Och därför så tänkte Victor att jag kan också. Så att han har också gått vidare. Backer, fast jobb sedan 5 år tillbaka. Har sparat ihop till ett hus. Han har gift sig, 2 barn och 1/3 på väg. Amir som blev LVU-ad, utbildad socionom och jobbar idag med att hjälpa unga som har kommit på fel väg. Det finns, de här berättelserna tycker jag är väldigt viktiga därför att de berättar också någonting och det säger de allihopa. Det hängde på mig. Och det är också någonting vi måste komma ihåg när vi diskuterar vad det offentliga kan göra eller civila samhället runt omkring. Så är det ändå att idéer och kartor och kompasser och allting sånt där behövs. Men det är individen själv som kommer att göra skillnaden. Och då blir naturligtvis frågan när man står vid sidan om hur man kan se till att individen får det stöd som den behöver. Nu är det slut. Nu är det slut, du får ja, komma tillbaks. Jag får komma tillbaks. Så sammanfattningen är, det är ett område som är i stark rörelse. Det fanns de tydliga tecknena för 10 år sedan också, men idag är det en mycket, mycket tydligare rörelse igång. En av de personer som figurerar mest i dina berättelser och som för mig symboliserar själva ordet outtröttlig, Anna Heide, CSR-chef MKB. Berätta, hur har ni gjort? Ja, hur har vi gjort? God morgon allihopa. Ni ser pigga ut tycker jag. Trots så tidig morgon är det inte längre. Hur sammanfattar man då 10 år på 5 minuter? För det var det jag fick, eller hur? Det är nästan omöjligt för en person dessutom som tycker om att prata mycket. Men jag tänkte så här. 4 motsatsförhållanden tycker jag har varit genomsyrande under de 10 åren som jag har jobbat. Och det är långt och kort. Alltså långsiktigt, kortsiktigt. Det är socialt och fysiskt. Det är stort och det är smått. Och det är hjärta och det är hjärna. Hjärta och hjärna behöver inte vara ett motsatsförhållande i för sig. Men trots allt, det har varit de viktiga bitarna. Att kunna se 10 år framåt när man står här och nu med fötterna djupt förankrade i en problematisk bild. Men ändå kunna titta 10 år framåt och se framför sig hur man vill någonstans och hur vi på MKB och hur samhället vill att det ska se ut i Rosengård om 10 år är nästan på omöjligt. Att kunna jobba med de stegen steg för steg. Och att inte fastna i den problematiken. Vi kan inte bygga stora glasrutor för de slås sönder. Nej, men om 10 år är det kanske inte så. Vi måste tänka så i alla fall. Och det där är inte en helt lätt kombination. Vi har ju byggt någonting som heter Bokaler i Rosengård som en kombinerad affärs- och boendemöjlighet. Att tänka det, att det skulle stå där på plats för 10 år sedan som det faktiskt tog att få fram det. Är nästan omöjligt, men man måste ändå kunna göra det, för man får inte fastna här och nu. Men samtidigt måste man bygga här och nu. Det där är inte lätt alla gånger, men just att kunna jobba med det kortsiktiga för dagen, för förvaltningen, den nära förvaltningen som vi pratar om, uppe hos människor dagligdags, pratar med väldigt många av våra boende, våra husvärdar då, gör ju det varje dag, får en ögonblicksbild hur det faktiskt fungerar dag för dag, men ändå kunna tänka framåt. Att jobba socialt och fysiskt, jag tror inte på att bara bygga om och tro att det ska lösa allting, det löser aldrig allting, men att inte göra någonting och bara jobba socialt fungerar inte heller, utan att få den där kombinationen och gå också steg för steg. Och steg för steg är nog någonting viktigt. Man tar inga jättekliv i det här. Man gör inte det. Jag har varit som fastighetschef i Rosengård i 10 år. Man vill gärna, om man blir ivrig, framförallt i början, så vill man ändra hela världen. Det vill jag också. Men man ser väldigt snabbt att det går ju inte, för då får man bara 2 steg tillbaks. Men att kunna ha det tålamodet och faktiskt ta steg för steg och se framgången i det som händer med 10 år. Det är ju sällan man får 10 års perspektiv på saker och ting, eller hur Tor? Det är sällan man får den möjligheten att titta tillbaka. Jag har fått det för jag jobbade 10 år som fastighetschef. Idag jobbar jag som CSR-chef, övergripande för alla de sociala investeringarna i hela bolaget, i alla områden, i hela Malmö. Jag sa också
Socialt och fysiskt, och det har varit jätteviktigt. I vår härgårdsprocess som Tove bara nämnde snabbt här, så gjorde vi inte en enda fysisk förändring utan att prata med de boende, utan att med varenda en hyresgäst i de besluten vi fattade. Det var ner på trappnivå i trapphusen, det var ner på lägenhetsnivå, men det var också för hela området och för gårdarna. Men vi hade med i varenda beslut vi fattade, hade vi med de boendes majoritet, vad man ville för någonting. Man var involverad i varje fysisk förändring. Samtidigt då tog vi ett socialt ansvar och följde upp det här, och vi hade invigningar och vi hade avslut, och det är också någonting som är väldigt viktigt, att man ser att det går framåt. Jag sa också hjärta och hjärna. Ja, hjärta är det lätt att man får i början väldigt, väldigt mycket. Man vill göra allt, man vill förändra allt. Men det går inte, man måste vara lite kallsinnig ibland också, och det låter hemskt, men det är faktiskt bara så man kan transportera sig framåt också. Så att någonstans att kombinera hjärta och hjärna, men utan hjärta går det inte heller, för någonstans så man kan tänka ut hur man vill att det ska vara, men känner man inte efter under tiden så funkar det inte heller. En till som har varit väldigt viktig för oss, det är det här som Tove nämnde, ansvar och ansvarslös. Att faktiskt hålla varje individ ansvarig för sig och sitt liv. Att se en kraft i att det finns en potential i varje människa någonstans. Att inte göra människor till offer som inte kan ta sig fram för egen maskin. Det är otroligt viktigt, och det är svårt, för där finns en politisk motstridighet i det, men jag har alltid trott på det väldigt mycket, och för mig är det otroligt viktigt att man inte ser människor som offer, utan man ser människor som ägare av sina egna liv. Och det är så vi har försökt jobba, det är så vi har jobbat med bokalerna, för där handlar det väldigt mycket om att man har en egen verksamhet. Vi har inte gått in och subventionerat någonting, utan har man en bra affärsidé och har man en bra tanke, ja, men då ger vi möjligheterna, men vi supportar inte, för det är inte långsiktigt hållbart. Det är inte det jag jobbar med nu, är ju långsiktighet och hållbarhet väldigt mycket. Det är inte hållbart att ge subventioner på det sättet. Därav så har vi trott på människans egen kraft och deras förmåga att driva en egen verksamhet, och det har gått väldigt bra. Det var slut, va? Attans, jag visste det. Jag som hade så mycket. Ja. I boken känns det som att en av de stora vändpunkterna är när Victoria kommer in som kommersiell privat fastighetsägare och tar 867 lägenheter. Och på sidan 102 framåt så är porträttet av Adam Dingisian och hans arbete som bovärd. Och han är med oss här idag. Varsågod Adam, dina reflektioner. Hej. Hallå. Hej, hej. Mitt namn är Adam Dingisian. Jag vill börja med att tacka Forbes för att jag blev inbjuden här och fick delta i denna paneldiskussion. Jag jobbar som bovärd ute på Härgården, där vi förvaltar och äger 867 lägenheter. Egentligen, vi köpte fastigheterna i december 2012, men tog över förvaltningen 1 april 2013. Det första jag började med att göra, det var ju att anställa 5 ungdomar från området, just att komma i kontakt med ungdomarna, anställa dem som miljövärda. Vi hade enorma problem med nedskräpning. Man skulle nästan kunna tro att Härgården var en soptipp. Folk kastade ut soporna från fönsterna. Folk kom utifrån och med bilar och dumpade sopor. Det var jätteknasigt. Och grundtanken är ju såklart att engagera både de boende men ungdomarna då i den här problematiken. För vi kan inte själva lösa det. Så snabbt så anställdes dessa miljövärdarna. De har jobbat. De har ju blivit förebilder från andra ungdomar. De är kommunikationsverktyg till hyresgäster vi inte når. Och de har samtidigt också kunnat prata med hyresgäster som inte har brytt sig om sitt område. De har kunnat visa att kastar du det pappret där, så är det faktiskt jag som kommer plocka upp det och ingen annan. Och det i sig ger en viss respekt om man slutar att kasta, utan man går till papperskorgen. Så att det är väldigt viktigt att involvera de boende och engagera dem. Och ha alltid en lokal förankring i alla beslut man tar i området. För annars så har man inte de boende med sig, så finns det ingen chans. Nästa steg för oss här har ju varit, vi anställde två
två arabisktalande män från området som har ingenjörutbildning men inte har haft något jobb, som idag jobbar som bokcoacher, där de ska då besöka alla samtliga 867 lägenheter. Många av våra boende vet inte att det har kommit en ny fastighetsägare till området. Många vet inte alls vilka vi är. De tror det är fortfarande till exempel Newsec som förvaltar eller äger området. Så att vad dessa bokcoacherna då kommer göra är att de kommer besöka varje lägenhet i syfte för att vi ska få en kontakt och skapa relation. Vi vet inte vilka som bor i våra lägenheter idag. Vi har 867 lägenheter, så att hela tiden träffa och hela tiden hålla en dialog, där är vi idag. Och vi försöker ju, tanken kring detta, det är ju att vi ska vinna tillbaka ett förtroende som egentligen inte har funnits, på grund av att vi ärver en 40-årig underhållsskuld från de gamla ägarna. Där det har lovats och lovats och lovats, men ingenting har hänt. Så att vi är i en fas där vi måste vinna tillbaka förtroende för området. Och det finns hyresgäster som har förtroende för oss, och vi vinner. Vi märker ju skillnader ända sedan vi kom in. Hyresgästerna märker att vi syns ute på gårdarna. Vi är inte rädda, vi går ut på gårdarna. Det var ju många som har jobbat där som inte ens har vågat gå utanför kontoret. Vi går ut, vi kommunicerar, vi har de boende i förvaltningen, så vi har lokalt förankring, så vi kan lära oss området. Och de kan lära sig hur ett fastighetsbolag eller ett förvaltningsbolag funkar. Som Anna sa, det är man är väldigt ivrig i början och man vill rädda världen, men det är ett väldigt långsiktigt arbete, det är det. Jag hoppas sakta men säkert att vi vinner tillbaka förtroendet och kan visa att vi är en förvaltning och ägare som är seriösa och vill hantera detta långsiktigt tillsammans med de boende. Och även ska vi också försöka få de externa underentreprenörerna som vi tar in, även få dem att kunna kanske anställa från området och använda de personerna. Då det är väldigt viktigt, och jag kan själv berätta hur jag ser när jag samarbetar. Vi har två, tre olika målarfirmor. De ena kanske kommer utanför området och de andra kommer från området. De som kommer från området, när man går med dem och ska besikta deras arbete, så är det jättehäftigt att de kan säga hej till vissa av våra hyresgäster som inte ens jag kan säga hej till. Och det skapar ju då att jag får kontakt med dessa hyresgästerna via den här underentreprenören som är från området. Så att i grund och botten så är ju tanken kontakter, relationer, förståelse, hitta vägar där man gemensamt kan ta beslut och gemensamt kan gå framåt. Tack. Ta den. Så tillbaks upp alldeles strax. Vår nästa talare, integrationsminister Erik Ullenhag, tog från för mig våren 2014 steget från att vara en duglig politiker bland alla andra till att bli en sann förebild när du, Erik, tog strid för att vi inte skulle ha några övergångsregler för arbetskraftsinvandring. Det är häftigt att ha dig här. Det ska bli spännande att höra dina reflektioner på hur vi generaliserar och det vi... Ska generalisera lösningar på några minuter. Beskriva 10 år är alltid svårt. Beskriva lösningar på ett par minuter är svårt. Men jag ska ge ett par reflektioner. Det första som beskrivs ganska tydligt av det Tove säger och även Adam Anna, det är ju att det är inte svart eller vitt i Rosengård. Det är både och. Och det är väl enda kritiken jag har mot boken. Jag ska återkomma till boken. Den är väldigt bra. Den är otroligt positiv. Men det är en bild. Alltså vi ska också vara medvetna om att det som vi rapporterar mer om i media, det finns kvar. Vi har fortfarande relativt hög kriminalitet i området. Vi har fortfarande en situation då människor inte går till polisen på samma sätt. Vi har fortfarande en situation med hög arbetslöshet. Det finns stora utmaningar. Och de där måste man se båda två. Det spännande med boken är att den beskriver ju det som vi väldigt ofta missar. Det vill säga att i de här områdena med rubrikerna, Rosengård, Rinkeby och de andra, där bor det människor. Men vi ser inte individerna. Det vill säga, det har gått jättebra för väldigt många människor på Rosengård eller i andra utsatta områden i Sverige. Men de har ofta flyttat därifrån. Nu har inte alla sex gjort det, men flera har gjort det. Och då blir det en statistiska synvillan att ja, men då har det gått dåligt för alla eftersom det inte har hänt något på 10 år. Det kan ha hänt otroligt mycket på 10 år. En andra
slutsats, och det var egentligen det Anna sa, tror jag, helt centralt. Inte fastna här och nu. Och i den meningen så spelar det väldigt stor roll hur det går för ett bostadsområde på lång sikt. För om man tänker vidare det Anna sa, vi kan inte bygga glasrutor här därför de slår sönder, så vi har mer galler. Vi kan inte ha företag här, så det låter väl bli. Vi kan inte ha människor som visar sig ut bland folk, för det verkar obehagligt här. Får man en sån resa, då ger man upp ett område förr eller senare. Och där tror jag att Tove har en väldigt poäng. Det var nära att det hände i herrgården för ett antal år sedan. Jag tittade på liknande stadsdelar i Paris och i andra länder runt om i Europa. I den meningen så kan vi vara ganska stolta i Sverige. Vi har inte gett upp områdena. Och det är en avgörande skillnad. Ser man de här riktigt stora upploppen vi hade i Paris till exempel. Det är områden där polisen ganska sällan syns utan kravallutrustning när det går riktigt dåligt. I övrigt låter man någon annan rättsapparat sköta rättssystemet. Ska då peka på några utmaningar framöver, så är rättssystemet faktiskt fortfarande det första. Tove beskriver positivt hur men polisen jobbar på ett annat sätt, man är mer ute på skolor. Vi behöver ha fler och mer poliser och mer polisnärvaro. Därför att detta tar tid. Att poliser lär känna människor i ett område tar tid. Att man ska vara i en situation när man är 14 år gammal att man känner att nu blir min mobiltelefon stulen. Jag går in på poliskontoret i Rosengård eller jag försöker lösa på ett annat sätt. Det enskilda valet i vardagen beror på ett område mår. Det är tyvärr ofta så att den som blir av med sin mobiltelefon på Rosengård kommer fortfarande gå någon annanstans än att gå in på polisstationen. Det är verkligheten. Vi är bättre idag än vi var för 10 år sedan på polisarbete. Men vi har fortfarande en hel del kvar att göra, ärligt talat, i synnerhet i Malmöområdet. En andra spännande sak i boken, för det är när man ser att politik spelar roll. Det står om Arbetsförmedlingen här i boken. Det är en myndighet som ibland får skäll. De beskriver skillnaden hur de jobbar 2003 och hur de jobbar idag. 2003 var det så att märkte man att någon var nära kriminalitet eller lite allmänt strulig, då skrev man att denna person inte är arbetsför. Saknar arbetsmåga. Vad innebär det? Jo, det innebär att statistiken blir lite bättre därför att arbetslösheten går ner, för den personen räknas inte in i statistiken. Det vi i grunden har förändrat, vi nu ställer väldigt hårda krav på att arbetsmedlen ska söka upp alla. Och då ser man resultatet här. En chef som är jätteglad som säger att vi har fått in 79 jobb av 163 som jag har sökt upp. Och hon säger det är ett fantastiskt resultat. Jag kan berätta att en del tidningar kommer skriva att varannan fick ju inte jobb. Men det är ett fantastiskt resultat. För av de här 163 man har sökt upp huvudtaget inte var till arbetsmarknadens förfogande tidigare. Men man knackar dörr, man är ganska jobbig. Nu har det öppnats upp Arbetsförmedlingens bryggan ute på Rosengård som finns på plats. Och den jobblinjen måste fortsätta, för vi kan inte ge upp heller med områdena. Det anknyter också till Anna. Den tredje frågan, det är skola. Nu har man lagt ner en skola på Rosengård. Sist jag var där så var folk ganska glada över det. Och det låter ju konstigt. Jo, men det beror ju på att det innebär att ungarna i området går i skolan någon annanstans, så man bryter lite grann. Det är klart, lösningen är inte att lägga ner skolor. Lösningen är det vi nu försöker göra. Vi gör extra satsningar på 3 timmar extra svenska för nyanlända invandrarelever. Vi gör extra satsningar i området. De här första lärarna, de mest kvalificerade lärarna, kommer i hög grad finnas i den här typen av områden jämfört med andra områden runt om i Sverige. Skolan är det som skapar framtidstro och utjämnar skillnader. Allra sist, för att inte bli för lång, så ska jag ta med mig en erfarenhet från en socialdemokrat. Det kanske man inte ska göra i en liberal tankesmedja. Men Luciana Studio som är Malmö politiker. Han sa till mig så här när jag satt och pratade med honom när jag var nere senast i Malmö. Så han sa, problemet är att vi har inte berättat Malmös historia. Det är vårt huvudproblem, sa han. Och sen, vad menar du med det? Jo, därför att ni som kommer ihåg Malmö mitten på 90-talet, då var det kris och katastrof och allt gick åt skogen. Sen byggde man den där bron som några av oss, Mattias och jag, var emot. Vi hade fel. Man byggde den där bron, man fick en enorm framtidstro, man fick lite storhetsvansinne och byggde det där höga huset och sådär. Och vi tittade alla på bron på tv och är jätteglada. Så gjorde man den resan och man har ändå brytit en otroligt negativ utveckling. Men nu pratar man om kunskapsstaden Malmö, den globaliserade byn, man pratar om Möllevångstorget, man pratar om dataspelsföretagen, man pratar om de nya företagen som växer fram och det fina med mångfald. Jag köper allt det. Allt det talar till mig. Problemet är att det finns väldigt många människor i Malmö som har sin identitet i varven, i Kockum, i det som byggde Malmö rikt, som inte finns med i berättelsen om dagens Malmö. Och vad skapar det för spänningar ifall det är så att dagens Malmö är kunskapsstaden med dataspelsföretagen och Möllevångstorgen? Om ett antal tiotusentals människor har varit stolta över att man byggde båtar av tung industri som var kunskapen, de känner sig utanför. Och jag tror faktiskt den bilden av
när man gör en samhällsförändring man alltid måste ha med sig. Vi måste klara en resa i detta där vi berättar historien för hela Malmö. Där det både handlar om att se människor utanförskap i Rosengård men också se det som en gång i tiden byggde Malmö. Klarar vi det så kommer det här kunna gå riktigt bra. Och för att återknyta att det var positivt på slutet. Några av de allra mest duktiga människorna i Sverige kommer fortsätta komma från områden som Rosengård, Rinkeby. Det är områden där man fortfarande kan ha en möjlighet att lyckas i Sverige med ett eget driv. Det, där funkar samhället. Utmaningen är att det finns många som blir alldeles för duktiga på något annat. Och där har vi börjat en resa där vi har mycket kvar att göra. Välkomna upp igen, Anna. Adam, Tove. Hur många här har varit i Rosengård och Herrgården? Ja, och då vet ni ju att det där är inte ett dugg långt från själva stadskärnan av Malmö. Man kan till och med säga att det är en del av stadskärnan. Och lite grann samma sak är det i Husby, att det är ju inte alls långt från Kista där företagen boomar. Så för, om jag börjar och vi tar hela varvet här, för att koppla ihop den delen av staden som har varit problematisk med de andra delarna där det går så mycket bättre. Vad är det som har skapat, trots att det är så pass nära, skapat utanförskapet? Hur kopplar vi ihop det bättre? Vad är näringslivets roll i detta som ju blomstrar en kilometer bort bara? Anna, varsågod. Tittar jag på Erik. Jag lyssnar på dig och så gör jag som du säger. Det blir bra. För oss handlar det faktiskt, det Mattias beskriver, så är det just bara 1200 meter. Det är ju inte alls långt. Du cyklar den sträckan på under 10 minuter. Så vi pratar om en väldigt mental barriär som egentligen inte borde finnas där. Men en del i den problematiken är ju också hur områdena, miljonprogramsområdena, är byggda. Och det är inte mycket vi kan göra åt idag, men vi kan göra lite grann. Vi kan inte riva husen, jag tror inte på det. Men jag tror på att förtäta, och det är det vi från MKBs sida gör väldigt mycket. Att försöka bygga bort det vi kallar för stråket, som egentligen inte är någonting annat än en cykelbana och gångbana som leder hela vägen in till Möllevångstorget som Erik nämnde. Det är 1200 meter, det är inte långt, men att få en förtätning där kring så att människor känner att det finns en rörelse som Tove pratar om. Den här rörelsen är ju inte bara på det stora planet, utan den är också här och nu i verkligheten genom att man transporterar sig mellan olika stadsdelar som man gör i övriga Malmö. Men idag har det inte, eller tills idag har det ju faktiskt inte funnits riktigt anledning, för det är bara bostäder i Rosengård i princip. Men att få en anledning som Bokalerna och som Culture Casper, som vi jobbar väldigt mycket med, som är en stor stadsutvecklingsidé som vi har från MKBs sida som handlar om just förtätning. Att få en anledning att besöka området, att få en anledning för människor som bor i Rosengård att ta sig in till stan. Det sker inte riktigt så i den grad som vi vill. Men genom att göra fysiska satsningar samtidigt satsa socialt, som jag sa tidigare, så tror jag att det är möjligt på sikt. Erik, ni, i budgetproppen så föreslår ni nystadszoner, som ni kallar det, alltså där man sänker de sociala avgifterna till noll i ett förslag. Vi på Fores har tagit fram en rapport tidigare där vi bedömer att det inte kanske är det effektivaste man kan göra. Och ni skriver också väldigt försiktigt i budgetpropositionen att det kan i kombination med andra åtgärder ha positiva effekter. Hur viktigt är det att få in näringslivet i själva de här delarna, och varför lyfter ni fram just det som förslag? Det är väldigt viktigt. Sen är frågan, vad kan vi göra? Vi tror ju att det med hur hög skatt du har på olika saker är en drivkraft som kan fungera. Och det är det vi, men vi är ganska försiktiga när vi säger nystartszon. Nystartszon handlar om att startar man företag där man anställer människor i mer utsatta områden, så kommer man få lägre skatt. Det är ett sätt att försöka stimulera fram att företag flyttar in. Sen ska man aldrig vara naiv där. Att vi inför nystartszoner, det är en pusselbit bland mycket annat. Det Anna borde nämnt, för det brukar lobba på mig, det är att det behövs en Rosengårdstation till exempel på Rosengård. Det vill säga att det stannar tåg och pendel så att det är lättare att röra sig in och ut. Det är också ett sätt att bygga om ett område som spelar roll. Man ska väl säga en sak som är lite svår. Det är att när det börjar gå bättre för de här områdena så kommer vi också få bakslag. Tove får gärna kommentera, men jag har gjort jämförelse med Husby ett par gånger. Det är en skillnad mellan Husby och Rosengård. Att Husby har en sysselsättningsgrad på ungefär 50%. Rosengård har vi en sysselsättningsgrad 20 någonstans. 17, 38.
under 20 i herrgården och lite högre, ja, 25 kanske uppe nu. Det är betydligt bättre än för 10 år sedan, men det är fortfarande väldigt lågt. Va? Vad vill jag ha sagt med det? Jag tror, jag har aldrig riktigt sagt det här utåt, men jag tror att en av de saker som triggade Husby, det var att det etablerade samhället höll på att återta terräng. Och vad menar jag med det? Jo, får du fler närvarande synliga poliser, får du fler människor som har jobb, får du fler människor som har trygghet, så finns det också krafter i de här områdena som inte gillar detta. Det finns massa vanliga kids i Rosengård och i Husby som var ute och stökade båda gångerna och hört stök. Men i grunden finns det också andra krafter bakom detta som lite grann slår tillbaka eller försöker störa ut det etablerade samhället. Och det måste vi också ha med oss på lång sikt. Får vi då in företag, för att svara konkret på frågan? Ja, det blir lite fler arbetsplatser där människor rör sig. Etablerade samhället kommer tillbaks. Det finns en framtidstro i att det inte är så att allting läggs ner och allting flyttar. I boken beskrivs när arbetsmedlen flyttar från Rosengård. När vi flyttar tillbaka arbetsmedlen på Rosengård. Det spelar jättestor roll, den symbolen. Och det praktiska, att det är lite lättare för mig som söker jobb att dyka upp någonstans. Att det finns en arbetsplats någonstans som ser till att någon fler går och handlar i bokalen på fredagen och köper kött. Det ska man göra, det är väldigt billigt, det är väldigt bra ifall man är i Malmö. Går och köper kött i bokalerna, ja, det skapar ju också en positiv spiral. Så att jag får in näringslivet, det är centralt. Jag nämnde inte stationen för du lovade sist du var nere. Jag ska börja påminna dig. Politik funkar så, du behöver påminna mig om det. Därför nämnde jag inte den. Jag ser den redan som byggd. Okej. Okay. Adam, jag vet inte hur ofta du står bredvid ministern och regeringens representant, men nu gör du det i alla fall. Vad vill du se? För vår del där ute, i detta läget som vi har idag, så skulle jag vilja säga att polisen kommer ut i området och skapar relationer. Senaste tiden där vi har haft orolighet i våra gårdar så slutade alltid med att polisen står 100 meter utanför området vid något som vi kallar Sjöllamacken. X antal polisbilar kan stå där en hel kväll och vänta och kolla hur läget är. De går inte in i området alltid. Och jag kan förstå det, för att det är väldigt enkelt som polis att bli utsatt i området, och det är väldigt enkelt att ungdomar där kan vända till att polisen har varit rasistisk och går ut i media med det, vilket är en risk för polisen, så det är klart att man inte vill gå in i ett sånt område. Men just att kunna vara dagstid, prata med ungdomar, skapa relationer, lika mycket som vi skapar relationer med våra hyresgäster måste polisen skapa relationer med ungdomarna och folket där ute. Jag tycker att polisen kan komma och träna med sina narkotika och vapenhundar. Vi har så mycket målvaktsbilar ute på plats. Jag tycker att vi har Rosengårds centrum, och jag brukar köra bil till jobbet ibland. Och jag vet inte om alla vet hur det ser ut, men vi har Rosengårds centrum, och så har vi en bro under Rosengårds centrum. Och sen så är det en liten väg in till herrgården då. Under den här bron så brukar polisen ha trafikkontroller. Om de hade flyttat de trafikkontrollerna till Rammelsväg kanske, så hade de fått många fler personer utan körkort, målvaktsbilar, fortkörningar. Det hade kunnat ge en bättre effekt. Så mer närvaro av polisen, tror jag, är en stor önskning. Politiken och kanske näringslivet gör. Ja, alltså jag är ju så här kluven när det gäller det här, därför att jag brukar ju säga att så här, ibland får jag frågan, vad skulle du göra om du var integrationsminister? Då brukar jag säga, avskaffa mig själv. Därför att det finns en fara i signalspråket att politiken kan ta för mycket ansvar för integrationen. Och det är det. Jag säger inte att du ska avgå, Erik, utan det är mer för att problematisera kring att vi har lagt så mycket förväntan på att det politiska och offentliga ska liksom klara det här. Det som har spelat roll uppenbart när man pratar med ungarna, det är ju liksom närvaron av fungerande vuxna. Och sen kan det, ibland finns de inte alltid i den egna familjen. Då är det jätteviktigt att de finns på skolan. Och där är det viktigt att det finns bra lärare, men kanske också annan personal som har tid att vara och finnas närvarande. När jag växte upp så hade vi skolvärdinnor ute på gården som såg till att det inte blev mobbning och annat sånt på gårdarna. Det finns inte så mycket kvar av det idag. Så jag tror att skolan är verkligen, som du sa, Erik, det är
Det är, liksom, det är lite grann en engångschans. Man har möjlighet att liksom göra väldigt mycket där också, det här kompensatoriska uppdraget. Och därför så tror jag att liksom allokera resurser till det, det är kanske det viktigaste man politiskt kan göra. Att se till att det här finns det. Fritidsgården och idrottsklubbarna, då går vi in på det civila samhället, men de har ju ofta finansiering från det offentliga. Men det är uppenbart att för de här som jag har pratat med så har flera av dem spelat roll. De här tre killarna som hängde på fritidsgården, de säger uttryckligen att det höll oss från gårdarna. Och det förhindrade att vi hamnade liksom i problem. Idrottsklubbarna räddar ju också liv, ska man säga. Alltså, de fångar upp rätt många av de här killarna som har kroppen full av testosteron och en massa frustration över det som inte är blivit och en oro inför framtiden och liksom omvandlar det till någonting. Så att se till att det finns stöd så att de kan vara. Och sen är jag då alltid lite försiktig med att det offentliga ska liksom ta över allting. Att det måste vara egen energi eller såna där saker. Men att försöka hitta den där balansen där det också, som Hanna är inne på, blir långsiktigt hållbart. Och det långsiktigt hållbara tror jag är liksom när det finns en balans. Politiken inte säger att det här äger vi. Näringslivet, jag tar näringslivet också. Ja. När de ändå sitter. Där är ju med läxan lite grann som jag fick lära mig för 10 år sedan. Det var ju, den tror jag, det var dåvarande Föreningssparbanken som gav mig den bästa läxan då. Som hade haft ett kontor som var där de anställda protesterade och sa vi vill inte jobba kvar här. Det är en fruktansvärd arbetsmiljö. Kunden skrik, vi förstår inte varann och det är bara hemskt att vara på Rosengård. Och då var man liksom i ett läge när man sa, ska vi stänga eller vad ska vi göra? Och då la man om hel strategi och tänkte att det här är kunder, som vilka som helst. Hur möter vi dem bäst? Jo, här behöver vi kanske hjälpa, liksom ha en annan närhet. Man anställde inte miljövärden, men man anställde personal från området och gav dem adekvat utbildning och fick ett kontor som blomstrade. Det vill säga att man bestämde sig bara för att möta kunder på kundens villkor. Och där tror jag också är då, för att skicka en passning till Erik, att i så stor utsträckning som möjligt ha en väldigt krass förhållningssätt till andra människor, att betrakta dem som, i det här fallet näringslivet, som vilka kunder som helst, bara fundera på hur anpassar vi efter det. Och vara försiktig med det här som att det här är några som det är synd om, eller alltså komma långt ifrån det. Och jag tror att näringslivet har gjort det som MKB också gjorde. Titta på dem som vilka kunder som helst, men som, om man börjar där, då har man vunnit mycket. Tack. Jag vill ta ett par frågor från Hej, jag heter Gabriella Ganditsky. Jag jobbar åt ett kommunalt bostadsbolag i Rinkeby i Stockholm. Och de här jämförelserna mellan de här olika miljonprogramsrådena är ju alltid lite vanskligt. Och precis som Erik säger, att det är liksom en mycket högre sysselsättning kanske i Stockholms förort än vad det har varit då i Rosengård. Samtidigt som när du då gör den här Husby idag skulle vara Rosengård för 10 år sedan, så blir man också... Ja, min grundfråga är egentligen är, så som jag har ganska bra koll på vad som pågår i Stockholm och tycker väl att vi är ganska bra på gång och vet inte exakt allting som hänt i Malmö. Så frågan är egentligen så här, finns det någonting som är väldigt mycket, som där Malmö har förstått någonting som vi i Stockholm inte har fattat? Och jag tänker att Erik kanske kan det mest, eller så kanske ni alla kan svara på det, för det är ju intressant för oss att se. För annars tycker jag man ser på just den här samverkan mellan när liksom hela det offentliga fungerar ganska bra ändå. Och nu att man pratar om Husby är egentligen, det skulle lika kunna varit Rinkeby eller Tensta, det var bara där det brann senast. Så att samtidigt som att, ja, jag jobbar själv med Rinkebystråket som är en satsning på liksom 4000 kvadratmeter kommersiell yta med stora fönster, just för att vi kan inte bygga ner bara för att det råkade smälla igår. Sådär. Så att det är väl det, såhär, har Malmö fattat något som Stockholm inte riktigt har fattat ännu? Tack, vi håller på den frågan och ser om någon mer fråga. Ja, bra. Hej. Ja, hej, Sanna Selvén heter jag. Jag jobbar på IBM som CSR-chef där. När det hände, det som hände i Husby här i våras, så var vi sitter ju i Kista, ganska nära Husby. Och det finns ju många företag där inom IT-branschen till exempel, som har anställda som gärna vill engagera sig. Och vi gör det på många sätt, men det vi saknar, det är någon sorts nationell agenda för samhällsengagemang från näringslivet i form av volontärarbete.
Vi vill ju göra bra saker och relevanta saker. Och hur kan vi hitta den relevansen? Och vad kan vi göra för att faktiskt skapa den framtidstro som ungdomarna behöver? Ja. Tack. En tredje fråga hinner vi med. Ja, precis. Ja, jag tycker Rinkeby-svenskan är en kapitulation och undrar om vore det möjligt att slå hål på den? För jag uppfattar att det är ett negativt identitetsskapande. Jag skulle gärna höra vad ni tycker om det. Tack. Då tar vi de tre frågorna i ett fort. Börja med dig, Anna, för att första frågan rörde ju väldigt tydligt Malmö. Det är svårt, för att det är dels en geografisk skillnad som jag ser som ganska betydande just för Malmö skull. Men jag tror att man ändå kan översätta en del av tankarna. Men just det geografiska, att i Malmö, precis som du sa Mattias, det är ingen förort. Det är en del i staden. Och om bara några år så kommer det vara en del av stadskärnan dessutom. Så att den biten är ju svårt, för det är en geografi som inte går att göra så mycket åt. Men jag tror man kan, precis som ni är på gång nu, som jag vet, med lite bokaltankar, stråktankar och så också, så tror jag man kan översätta det. Och där har vi ju kommit just och fått ett gott exempel genom bokalerna. Vi jobbar så i många andra delar i Malmö också, i våra utsatta områden då, som Kroksbäck och Holma, på liknande sätt. Men näringslivet tror jag är en av, och det är ju ingenting nytt, precis som du sa själv, det är ingenting nytt, men den biten och tron på det även i de områdena som vi pratar om är väldigt, väldigt viktigt. Att man inte ser det här som ett isolerat problem, utan man ser det som en, som vi pratar om, det är en infrastrukturfråga, som vi pratar om, det är en näringslivsfråga, det är en social fråga. Det är en fråga på väldigt med många olika perspektiv, som man inte försöker lösa det ut efter bara en bostadsfråga eller bara en integrationsfråga, utan det är en fråga där det krävs många olika parter som samverkar. Men att man släpper prestigen och man ser det som en gemensam uppgift, och man tar ner, jag menar, nu jobbar vi supernära staden Malmö kommun med de fysiska satsningarna, eftersom det här krävs att vi båda två går in. Men att hitta ett gott samarbete, där tror jag Malmö har kommit också en bit, att vi jobbar supernära. Vi är ju en del, vi är ägda av staden, men vi är ändå ett fristående bolag. Men vi jobbar väldigt nära stadsbyggnadskontoret, så att vi kommer framåt i frågorna, så att det inte hakar upp sig av att det är en bygglovsfråga eller någonting sånt, utan att vi försöker jobba tillsammans. Där tror jag man skulle kunna lära en del. Sen är det som du säger, varje plats är unik, så det är svårt att göra helhetslösningar. Så har du också en nationell agenda för samhällsengagemang? Nej, jag tycker det finns så mycket. Jag gör faktiskt inte det. Om jag ska vara riktigt ärlig och svara på din fråga, så tycker jag inte det. För jag tycker det engageras på väldigt, väldigt många. Modigheten kan jag sakna. Modet kan jag sakna. Men inte engagemanget. För det finns väldigt mycket engagemang. Men jag saknar modet att göra det där som vi inte har gjort innan. Och att våga. Och att bryta lite olika mönster. Tänker så. Vem är Rinkeby-svenskan? Alltså det finns två delar i den. Den ena frågeställningen är det problem med särskild dialekt från Rinkeby? På lång sikt tror jag inte det kommer vara det. Det som däremot är ett bekymmer är ifall du har för dålig kunskap i svenska och går ut med icke godkända betyg. För det är paras periodiskt med detta. Och det är klart att då har det betydligt svårare på en arbetsmarknad. Det är dessutom så, nu har inte jag statistik på det, men jag är ganska säker på att det är så, att den etniska diskrimineringen finns i Sverige, men något som nästan är starkare, så tror jag, i Sverige idag. Jag har inte forskning på det, men pratar med diskrimineringsforskare så är det sannolikt så. Så är postnummerdiskrimineringen ofta värre än den etniska diskrimineringen. Vad menar jag med det? Jo, har du postnummer Rinkeby eller numera Husby eller Rosengård, så har du ännu lite tuffare att komma in på arbetsmarknaden. Du träffar riktiga människor på Rosengård som säger att ska de ha ett nytt bostadskontrakt, då skriver de sig och sin kusin i Varberg. Därför de har större möjlighet att kunna bo någon annanstans i Malmö än ifall de har en postadress Rosengård. Så att det finns en antal fördomar kopplat till detta sätt att prata, men det är klart att språket utvecklas i sig är jag inte så bekymrad över. Men bakom den dialekten så är det ofta ibland ett väldigt dåligt språk, och då har vi ett annat bekymmer. Och det, då återfaller vi i skolan. Kan Malmö läsa något av Stockholm eller vice versa? Ja, man kan läsa varann. Alltså jag som jobbar en hel del med det här, träffar människor som är otroligt duktiga både på Järvafältet och i Malmö. Jobbar ganska lika, analyserar verkligheten ganska lika. Det jag skulle hoppas att Malmö kommun kan göra, som Stockholms stadshus nu gör, det är att vara bättre på att flytta ut förvaltningar. Så vi kommer de närmaste åren flytta ut, tillsammans med den statliga myndigheten, vi flyttar ett antal hundra jobb, riktiga arbetsplatser som kommer finnas på Järva. Det är klart, det spelar väldigt stor roll. Det tycker jag Malmö
borde lära av Stockholm. Det som Malmö ligger efter, det är inte Malmös fel, men det är att det civila samhället på Järva är lite starkare. När det blir stöket nu så kan somaliska föräldraföreningen få ut ett par hundra nattvandrande föräldrar med ett telefonsamtal från, ja, Erik håller på att lämna, han är polischef där ute, eller vad, från honom eller från Järvafältet. Det är klart, det är en jättegrej. Det försöker man i Rosengård, men ska jag se vad man ligger efter i Rosengård, så att det civila samhället har inte riktigt satt sig. Så man vänder på sig, vad kan Stockholm lära sig? Jag tycker den här kaxigheten som finns framförallt från MKB och delvis aktörer i området är rätt häftig. Culture Casper som du nämnde, det är alltså en jättebyggnad som ska dra människor in från Malmö. Som har, ni vann väl det största internationella. Ja, det är jättefint, jag kan inget om byggnader. Men den är inte ens byggd, men den står där som en modell på MKB. Den ska vara byggd om några år. Det vann liksom det största arkitektpriset. Och ha den väldigt långsiktigheten är ju häftig att försöka berätta en positiv historia på lång sikt. Den kan ibland kännas när man lever i verklighet att ja, man bygger ett Culture Casper, jag har problem med min vardag. Men ändå handlar det om att skapa en positiv spiral. Så jag tror man kan lära sig ganska mycket av varann. Vad kan man göra? Tar jag hela Kista, anställ folk. Alltså ärligt talat, det är inte långt ifrån Rinkeby, Tensta till Kista galleria. Ni kan göra en del som företag, men den viktigaste insats man kan göra, det var inte vara stängd för människor som råkar komma från Rinkeby, Tensta. Det är jättenära, de kommer komma i tid. Många av de här människorna är duktiga, jag kan gå god för flera av dem. Ska vi ha en nationell strategi för civilt engagemang? Vi har överenskommelse med civila sektorn och så. Nu vill jag bli lite Tove här. Jag kan inte fixa allt. Det som däremot finns i volontärbyrån kan du ta hjälp av. Det finns ett antal strukturer för att hjälpa till. Du pekar på en spännande sak. Det vill säga att människor vill hjälpa till, men man vill göra det enkelt. Alltså det är det nya. Förr ville man hjälpa till och så gick man med Socialdemokraterna eller Folkpartiet eller LRF eller någon annan. Och så var man på ett antal möten och sen började man liksom hjälpa till. Eller scouterna eller Röda Korset. Idag är det massor av människor som har ganska ont om tid. Så känns det, här, det är bedrövligt det som händer i Husby. Vad kan jag göra? Alla sätt, både kommunen och det offentliga, kan bara informera om hur man enkelt kan göra en insats är bra. Det är ganska lätt att göra en insats med läxläsningar. Jag har massor med projekt du kan få hjälpa till med på andra sidan. Ja, jag vet att ni är engagerade. Men så här, alltså det finns ett engagemang i näringslivet. Det är väl det, två saker allra sist som är mycket positiva. Näringslivets engagemang i dessa frågor, speciellt på riksnivå, är stort. Alltså jag har inget problem att träffa företagsledningar i de större företagen, därför att man inser att detta är en av Sveriges stora samhällsutmaningar. Hur tar tillvara på all den kraft vi har i Sverige i en situation när människor blir allt äldre? Det är ju i grunden väldigt kul det där med att folk blir gamla, va? Den demografiska utmaningen. Hur når man nya marknadsgrupper? Hur verkar man vara moderna? Det finns alltså företag som inte tar mångfald på allvar idag, har väldigt svårt på en svensk marknad, eller om man tar IBM också på en världsmarknad. Det är verkligheten. Sen skulle jag faktiskt vilja lyfta fram MKB. Bostadsbolag spelar roll. Det kan inte jag alltid styra. Men alltså, MKB i Malmö har gjort ett jättejobb där detta Tove skriver i boken, det är sant. Herrgården hade nästan kunnat varit kört idag. Det är fortfarande otroliga utmaningar på herrgården. Men det finns en positiv spiral och det yttre miljön ser helt annorlunda ut. Jag lovar att skickar vi till internationella journalister så kommer ingen fatta att det där är det som beskrivs som ghetto i Sverige, därför att det är jättetrevliga områden för närvarande. Det är mycket MKB och nu även privata värdar som går in som spelar stor roll. Tack Erik. Adam, dina reflektioner på frågorna? Jag har inte så mycket reflektioner på de frågorna. Jag vet inte riktigt vad jag ska svara på dem, så att Tove, du får ta över. Ja, nej, jag vet inte. Nu kommer jag ju sist här. Ni har sagt kloka saker. Jag håller med om det som Erik säger om det här med språket. Och där finns det ju också, jag tror att om man kopplar språket överlag också till det som man, om man skulle slarvigt säga förortskultur, där språket är en del av det, så tror jag det är också det som man ser, till exempel på skolorna. I Rosengård så säger man nu att när man tidigare kanske tog dit en typ av förebild, det vill säga för detta kriminella som liksom har hittat ett nytt sätt att leva, så kunde det kännas som förebild för vissa ungdomar. Nu har man berättat så insett att vi måste hitta många olika typer av förebilder, inte bara de som kanske har tagit den dåliga vägen och sen hittat tillbaka, utan det ska vara sådana som har gått den mödosamma vägen, som nu pluggar på Malmö högskola, och att det kan vara en jätteviktig förebild. Och det handlar ju också om, i det här fallet får man säga, mediernas roll, vilka personer man lyfter fram. Det har varit väldigt många av de här coola killarna som talar Rinkebysvenska och som
kännetecknar en typ av kultur. Det är viktigt att det finns väldigt många olika förebilder. Så där har medierna, tror jag, en viktig roll. En annan sak apropå det här med Husby. Jag tror att det är jätteviktigt nu, det som Erik nämnde om Husby. Vilka krafter som kom igång i den också efter debatten som blev. Husby hade en väldigt positiv utveckling. Även om det liksom är hälften arbetslösa, så är det väldigt många färre som är arbetslösa än för kanske bara 10 år sedan. Och det försvann ju lite grann. Den här efterdebatten blev ju lite den vanliga, att man sitter i debattsofforna och skriker och ni förstår inte och sådär. Och det här finns ju en... Vi är ju lite omottagliga i det här landet för goda nyheter. Nu sitter det ett bra gäng här, men hade vi haft seminarietiteln Förorten brinner, så hade det varit dubbelt så många här, därför att vi letar efter den typen av berättelser. Och det här är ju för alla då som är här och som kanske också lyssnar. Här finns det ju ett ansvar för att verkligen inte bara leta efter de dåliga nyheterna, utan leta också efter det som går framåt. I Husby så finns det ju en positiv berättelse om att man var på väg framåt, som Erik säger. Det så att säga, fungerande samhället hade liksom tagit ganska starka kliv framåt, och den berättelsen måste ju vara den som vinner ur det som nu blir eftermälet av Husby. Att det som hände i kravallerna blir snarare ett undantag från den utvecklingen som var på gång, snarare än att definiera det området. Så att, tycker jag, kampen om Husbys eftermäle är jätteviktigt just nu. En tredje sak då, apropå det här med frågan från IBM. Jag tror inte heller på det här med nationell agenda. Jag blir ofta ganska skeptisk mot det. Därför att det riskerar också att leda in att det kommer en sån här masterplan liksom, och sen funkar det överallt. Utan gräv där ni står. Alla kan göra någonting. Det finns hur många studievägledare som helst som är frustrerade i de här områdena för att de inte får platser åt sina elever. En del av dem därför att en del har haft dåliga erfarenheter. Men så mycket det betyder att kunna öppna dörren och säga att vi tar emot praktikanter, vi tar emot studiebesök, vi tar emot anställda. Där kan man verkligen, verkligen göra skillnad och öppna vägar. Det finns en... Förlåt mig, jag är lite förkyld. Det var en lärare som berättade på en Malmöskola att de hade haft mycket problem med frånvaro. En enda dag hade de haft full närvaro i skolan, och det var när de skulle göra ett studiebesök hos dåvarande Sydkraft, som nu är E.ON. Därför att det var så häftigt att få komma ut ur området på ett riktigt företag, och då var alla elever där. Och det säger någonting om vad näringslivet också har att erbjuda och naturligtvis också förvänta sig. Det är framtida medarbetare, om man behandlar det på ett rätt sätt. Tove, du är ju strängt upptagen, så vi tänkte så snart som möjligt börja diskutera med dig 2023 när du sätter nästa uppföljare. Men om du redan nu börjar fundera på vad du tror kommer att stå i den om 10 år från nu. Ja, jag försöker liksom balansera realism och optimism. Men jag litar ju på Adam och på de här som är där, för att som sagt, de kommer inte dit med illusionen. Man ska vara som du sa, som Anna sa, första tiden på jobbet, så ska det vara liksom ingenting omöjligt. Och ni kommer, precis som MKB, har också kanske fått byta ut ett delgäng, därför att en del blir nednött av att jobba med mycket tuffa problem. Men jag är ju rätt övertygad om att Rosengård då om 10 år har lyckats göra det som Anna och Adam har förutsatt sig göra. Att det ska bli ett område som är en integrerad del av Malmö. Jag tror att det kommer att bli lite grann av det här som kanske vi ser med Möllevången nu, att det får lite kultstatus, att man har lyckats väl med att göra den resan. Och jag tror också att väldigt mycket av det som Erik kan påverka, och som jag tror, men vi kommer att ha en valrörelse där alla som vanligt säger att skolan är viktigast, men jag tror att det finns en helt annan känsla hos hela det politiska fältet nu, att det är verkligen en sån här one shot där man kompensatoriskt kan göra väldigt mycket. Så att jag tror att vi är 10 år klokare. Jag tror att området Rosengård är en integrerad del av Malmö. Fantastiskt. Låt mig tacka er alla fyra med en stark symbol för den typ av diskussion vi har här på Forest. Ett litet tehus. Du har fått ett gäng under tiden här. Vi har en intern tävling där ni gärna får delta vad som ska vara nästa present på Forest. Men först ska vi dela ut till er.
Fores har ju tre huvudsakliga pelare som är ekonomiska reformer, immigration och miljö. Idag diskuterar vi migrationsfrågorna. Imorgon eftermiddag 15.30 kommer miljöminister Lena Ek hit för att diskutera en helt ny kemikaliepolitik. På torsdag diskuterar vi eurokrisen. Så att nästa gång vi ser er kommer det förmodligen vara i migrationsfrågor, men nästa gång vi ser er hoppas vi att det är i de andra pelarna som vi också jobbar med. Stanna gärna kvar och mingla en liten stund, ta en macka till, en kopp te till, diskutera med panelisterna. En gång en applåd till. Tack så mycket.